ska vi på oppgaven 16 A-tegn ut koordinatsystemet med punktene x, y og z. X minus 5, minus 2. Minus 5, minus 2. Y 0, minus 2. Og z 0, minus 5. Nu får ju det här punkten lite andra namnen. Vi som uppgitt i boken, så jag ska ändra namnet på det här. Hvis jag går på egenskaper här, så kan jag bestämma namnet till punkten, och då kallar jag det för x. Husk stor bokstav. Skulle ha den boxen inne där, men det här kallar jag för y. Jag går upp där, skriver y, stor y, egenskapen boxen kan du få upp och klicka på punkter, och så högerklicka, trycker på egenskaper. Så, nu har den fått de namnen som de utätter i boken. Ska vi då träcka linjestycken mellan punkterna? Det vill alltså säga si att vi tegnar en trekant här. Uppåt i punkten. X, Y, Z, tillbaka till X. Så på B, spel trekanten om Y-axeln. Det ska vi få till. Så det måste vara sån, och då får den namn på de punkter som vi hade önskat. Skriv koordinaterna till spelbilderna. Ja, det må ju betyda att vi ska finna koordinaterna till varje punkt här. Och då klickar vi där. Och hvis du har en högre musknapp som virker, så får du upp det vi har tryckt. Högerklick och tryck på egenskap, men jag går på redigera egenskaper, så och det här visar namn och värdi, och genomför det på alla de punkterna. Så, och så kan jag flytta lite på en del av det här, så det är lättare synligt vad det står. Ja, det här blir ju, lyseblå, så det är lite vanskeligt att se det. Så där har vi koordinatorn till punkten. Vad slags figur är X, X-märket? Sätt. Det är ju en likbent trekant, så det var inte så vanskelig den. Pause. Den är likbent för de två av sidan är lika lång. De här två sidan här, den och den, de är lika lång, mens den här är mycket längre än de två. Det var då uppgave 1, 16, lagren.